Hej, jag heter Ulrika Anér och jag är en av grundarna till Kneg. Jo, men det var ju så här att vi hade suttit och pratat om egentligen två idéer ganska länge i fikarummet här på Not Quite. Och den ena idén var att man behöver bra kläder att arbeta i. Det här är ju ett ställe där nästan alla är hantverkare och konstnärer. Och då behöver man någonting att jobba i och de flesta var ganska trötta på så här riktigt grova och ofta lite fula och ibland illasittande arbetskläder. Och det var någonting som vi hade funderat på länge, alltså under många år. Så den andra idén var? Den andra idén, jo. Det var så här, det här var år 2017 och då hade jag bland annat jobbat ganska mycket med... Jag har jobbat med teaterkostym mycket och då har jag jobbat på Säffleoperan och träffat många nyanlända skräddare och sömmare från Syrien och Afghanistan. Och börjat förstå att det hade kommit många, många sömnadskunniga personer till Sverige. Och det är någonting vi inte har haft här på länge, egentligen sedan textilindustrin la ner på 70-talet. Så det var en annan tanke att här finns ju supermycket kompetens. Och så vill man gärna tillverka kläder i Sverige, tänkte vi. Och det var de här två idéerna som skapade Kneg, kan man säga, från början. Därför sökte vi idépeng, just det. Så idépeng var liksom första steget. Kneg består nu av mig, Ulrika Anér, och Anna Bandgren. Och Anna är designer. Hon har jobbat med design i större delen av sitt liv. Och jag är skräddare sedan jag var tonåring och jag är också utbildad metallkonstnär. Och det där är också lite bakgrunden till Kneg. Att jag alltid har levt i någon form av arbetskläder. Och då också provat obekväma och dåliga arbetskläder och sen till slut var jag och vi väldigt sugna på att göra funktionella och bra kläder. Som funkar både till vardag och till arbete. Det är det också. Framförallt från början samarbetar vi med Stenebyskolan och med Arbetsförmedlingen. Stenebyskolan genom att vi har haft lite föreläsningar och erbjudit praktikplats för studenter. Och Arbetsförmedlingen, det är ju främst genom de utrikesfödda skräddarna. Och det är ju en del som senare har lett till ett helt eget projekt där jag jobbar med en annan person. När vi helt koncentrerar oss på att knyta ihop svensk tekoindustri med kompetent arbetskraft från andra länder. Det har ju lett till att vi startade projektet Sömnadsförmedlingen, som ju är ett annat projekt men verkligen är en följd av Kneg. Och vi jobbar på och har nu kartlagt det mesta av svensk tekoindustri som faktiskt är på väg uppåt nu. Och lyckats hitta jobb åt flera stycken av de här skräddarna som vi har jobbat med. Och hur började ni? Hur gick ni tillväga i starten? Jo, då gjorde vi så här. Det var också en efterlängtad process som jag har längtat efter i många år. Att ha mycket tid på sig och gå igenom allting grundligt från början. Vi intervjuade personer och så skrev vi ner alla åsikter. Sen skrev vi faktiskt väldigt konkret ut alla svaren på papper, klippte och klistrade tills vi hade ett långt dokument om byxor. Vad tycker alla om byxor? Vad tycker alla om byxfickor? Och så ner till detaljnivå. Och det var våran utgångspunkt när vi sen började själva designprocessen. Vi började med att sy toaller, typ sådana här provplagg som hänger här. Och när vi hade kommit fram till några modeller vi tyckte var bra så sydde vi upp dem i tyger. Vi beställde provtyger och delade ut till en liten referensgrupp som fick ha kläderna på sig under några månader. Och under tiden kom man med åsikter, man fick komma in med kläderna och få grejer ändrade som man tyckte
skulle justeras. Och sen efter en prövotid på några månader så samlade vi in den här gruppen igen. Och gick igenom plaggen och alla åsikter. Och sen började vi våga producera. Och då gjorde vi det tillsammans med två praktikanter från Syrien. Som var här och jobbade. Det var Karam som var mer eller mindre uppvuxen i en syfabrik. Och Farid som var en otroligt bra maskintekniker. Det är ju 4 år sedan nu, så rullar det på. Vi syr knäkläder. Vi säljer här på bruket i färgbutiken. Vi har klätt större delen av Värmlands museums personal med knäkläder. Och vi har fortfarande inte en internetbutik, vi har en hemsida, men där, genom den så får vi också mycket beställningar. Så att jag skickar ganska mycket kläder.